När man gör det ska man göra det så bra man kan. Det lät ambitiöst. Fotografi, det betyder ju väldigt mycket för mig, såklart. Jag tänker ju fotografi både på fritiden och inom yrket. Det blir ju dokumentär fotografi, det blir kommersiell fotografi, det blir sportfotografi. Så att fotografi, det har jag i huvudet hela tiden. Storytelling med hjälp av bilder. Det handlar ju om att kunna berätta hela storyn, hela berättelsen utan att behöva förlita sig på text. Den typiska sportfotografen jagar ju ofta snygga bilder på målen, snygga singelbilder, snygga dueller, snygga jubelbilder och så. Men för min del så handlar det mycket om att berätta hela matchen. Vad hände? Allt från strax före matchen börjar ända till efter slutsignalen. Så att när man bläddrar igenom hela kollektionen av kanske ungefär 100 levererade bilder, då ska man ha en färdig story. Så att det är ju ett berättande. En dokumentär berättelse om vad som hände under matchen. Och jag har ju ingen aning om tidningarna kommer att skriva om vinnarna eller om förlorarna eller om någon särskild målgörare eller om någon helt annan person i matchen. Så att jag måste ju berätta hela historien så att alla kunderna hittar bilder för sin artikel, sin vinkling. Fotbollsmatcher, då försöker vi att vara två fotografer. Så att jag har en anställd andra fotograf som fotograferar från andra sidan planen så att vi når från olika håll. Och samtidigt så har vi remote-kameror i båda målen och uppe på taket ner emot planen. För att det kan ju vara så att efter ett mål så springer spelarna åt ena hållet och då kanske det inte passar mig som fotograf medan det passar andra fotografen. Så att som backup så tycker jag alltid det är bra att ha både remote-kameror, flera stycken, och gärna en assisterande fotograf. Pressen att leverera bilder, den upplever man nog som en liten anspänning inför matchen, strax före. Det är precis som att snart ska man gå upp på scenen och leverera någonting, fast snart ska jag stå på knä vid sidan av fotbollsplanen och leverera. Så att det är en anspänning inför matcherna. Men sen när matchen väl har kommit igång, då är man inne i sin fotografiska tunnel och bara försöker att täcka alla vinklar rent mekaniskt från alla håll för att kunna berätta hela storyn. Men ni jublar efter mål 0-1 till seger. Kicken är ju att efteråt sitta med hela kollektionen och se att man har en väldig variation, en väldig mångfald i bilderna. Att man har alla känslorna med, att man har tajta, att man har vida vinklar, att man har bilder från ovan, inifrån målet och från sidan på viktiga händelser. Och känna att man har en komplett kollektion som berättar alla känslor, alla händelser i matchen. Ja, sen jublar de utanför bilden. Om man lyckas med det, då har man fått sin kick.